Hann kom með gömlunar. Já. Kannski skóna. Kannski. Kannski með svona. Hann hangandi þarna. Við gera það 500.000 krónur Sanginn kann ég á mann, jú Við gerum henni lappa spil Þú gott neitt mitt Þú veist alltaf svo gefla fyrir mig Hæfti, hlungur Men jag förstår inte vad jag har fått blåna så jag vet inte om jag vet det. Jag får en. Varför bara? Vad ska jag göra? Picking your nose, are we? No, I just came. Och vet du vad närmast allt kommer att komma i vännen av mina? Ja. Varför är det där som du har mest att förbrunna sig?